Och då kommer här en liten sammanfattning över det vi har gjort hittills vad gäller kriminalstatistiken, antal anmälda brott, handlagda brott och lagförda för brott, de tre kategorierna. Och vi ska sammanfatta det här utifrån den så kallade rättskedjan. För alla de här ingår i rättskedjan, de brottsutredande myndigheternas rättskedja. Ett brott begås, det är det första som vi måste konstatera på något sätt. Det här brottet ska anmälas. Om det anmäls så kommer det in i statistiken över anmälda brott. Där har vi varit inne på att väldigt många brott, vi vet att väldigt många brott inte anmäls. Det vill säga att det finns ett stort mörkertal. För vissa brott är mörkertalet väldigt stort. Vi kommer in på det mot slutet av den här lektionsserien. Och för andra brott är mörkertalet lite mindre kanske. Som ett exempel så hade vi då drygt 1,5 miljon antal anmälda brott under 2017. De här anmälda brotten ska sedan handläggas av de brottsutredande myndigheterna. Och där hade vi också då cirka 1,5 miljon, lite fler. Det pratade om att det kanske har att göra med att vissa av de brott som anmäldes 2016 inte handläggs förrän 2017. Så statistiken kan differa där lite grann. Men denna bygger i alla fall på den här kategorin. Det vill säga att först måste ju ett brott anmälas innan det kan handläggas. Här kan vi säga att polis kanske mottar anmälan, startar en förundersökning med hjälp av åklagare och allt detta redovisas här, vad man då kommer fram till där, vad åklagaren kommer fram till, om man ska väcka åtal eller om man ska meddela strafföreläggande eller åtalsunderlåtelse eller någonting liknande. Och i sista, nej inte sista steget i rättskedjan, men nästa steg i rättskedjan så har vi då lagföringsstatistiken. Det vill säga vilka av de här leder till att en person faktiskt lagförs, det vill säga ställs till ansvar för det här brottet. Där hade vi ungefär då knappt 100 000 år 2017. Väldigt stort antal. Ett ganska mycket mindre antal får man väl ändå säga. Så att vad vi kan dra för slutsatser av det här är att de allra flesta brott som anmäls inte leder till att en person lagförs för det brottet. Vi använder begreppet personuppklarningsprocent för att konstatera då hur många av de brott som handläggs leder till en personuppklaring. Alltså att de brottsutredande myndigheterna är tämligen säkra på vem som har begått brottet. Och sen i nästa steg så ska de också ställas till ansvar för det här brottet. Det vill säga av domstol eller att de accepterar ett strafföreläggande till exempel. För att hamna i den här statistiken. Så att procenten härifrån till hit är ju väldigt låg kan man tycka. Och det kan man ju då, varför ska man veta det här? Jo, men det är jättebra att veta för alla politiska beslutsfattare till exempel. Alla som jobbar med som tjänstemän inom offentlig förvaltning på något sätt. Man ska fördela resurser, hur mycket av skattebetalarnas pengar ska gå till att utreda brott och så vidare. Ja, men vi måste ju ha faktaunderlag. Så allt det vi jobbar med här, det är på något sätt att förstå det faktaunderlag som behövs för att kunna fatta kloka kriminalpolitiska beslut. Till exempel. Eller för att du ska bli mer upplyst när du sitter och diskuterar med kompisar på en fest någon gång. Hur det står till med brottsligheten egentligen. Det är ganska coolt att kunna ha fakta på bordet. Tycker jag i alla fall. Som tycker att fakta är ganska häftigt. Den sista delen i rättskedjan utgörs av kriminalvården. Och den kommer vi till senare. Det sagt om anmälda, handlagda och lagförda för brott.